3, 2, 1. Kör! 200. Höger 2 i vägskäl. 80. Litet krön. 80. Vänster 2 halvlång. Öppnar upp. 150. Höger 5 minus, 250. Höger 5 minus, lång över litet krön, 100. Vänster 4 plus, 60. Kort höger 2 plus, 80. Litet krön, 60. Litet grön 60 igen, höger 5, nyper 2 plus, 50. Vänster 2, 100. Vänster 4 plus, 100. Höger 3 minus till vänster 3, 250. Höger 3 minus, isen nyper, omgående vänster 2, 80. Vänster 1, 150. Höger 6, 100. Höger 4 över krön, 100. Höger 2, 80. Vänster 4 minus 60. Höger 4 plus. Till vänster 4 80. Vänster 3 nyper över litet krön. 120. Höger 4 80. Kort vänster 2 plus 60. Kommer där nere. Vänster 2 plus 60. Vänster 4 plus 40. Höger 2 minus 40. Vänster 4, nyper 3 minus till mål, 100. Mål.